Välkommen till vårt program idag som heter Lux Mundi, som betyder världens ljus. Vi har en serie idag som har tre samtal. Det är ett spännande ämne. Ämnet är vila. Vårt titeln idag heter Sabbaten, Guds lösning för stress och oro. Jag har med mig idag Lennart. Tack Lennart för att du kom att bli med oss idag. Och så har vi Raj också med oss idag. Och vi har plockat fram några citater från tidningar och nyheter. Och vi talar om stress och oro. Lennart, du är lite äldre än vi är. Och vi inser själva att livet blir ganska stressigt. Jag vet inte hur du... När du växte upp, om det var detsamma som det är nu, eller har det ändrats? Det har ändrats ganska mycket. Jag var född på 50-talet, i början på 50-talet. Och det var ett betydligt lugnare tempo på den tiden. Ja. Så att tempot har skruvats upp successivt i samhället. Ja. Har det nått klimaxen, eller tror du det fortsätter att... bli mer stressig eller? Det är en intressant fråga. Jag tror att det kommer att fortsätta, men det kan ju vara så att det sker ett avbrott genom en ekonomisk kollaps eller någonting. Om det fortsätter utvecklingen som det är idag, så är jag rädd för att det finns ingen anledning att tro att det kommer att avstanna, för att någonting har hänt de sista årtiondena som inte fanns när jag var liten, och det är globaliseringen. Industri och är utsatt för en konkurrens idag mot hela världen som inte fanns tidigare. Om vi tittar på teknologi, det utvecklas hela tiden, och det är intressant, för att det verkar som mer teknologi vi får, fortare livet går och mer upptagna vi blir och mer stress vi får. Ja, när jag var liten så fick man vara i fred i alla fall när arbetet var slut. Ja. Idag önskar en del vara uppkopplade dygnet runt. Ja, precis. Och det är inte bra. Nej, nej. Jag tänker på också, om man tänker på medicin. Det finns många människor i Tyskland, USA, Sverige och i många länder som äter medicin. Medicin mot oro, ängslan, medicin för att kunna sova. Och det kommer delvis på grund av stress. Ja, ingen tvekan om det. Ja. Hur tycker du, Raj, du är lite yngre än oss. Hur är det för unga människor? Det är mycket som fångar de ungas intresse i dagens värld, va? Ja. Det blir mycket mer digitalisering och... de flesta uppgifter som vi utför i vår vardag, de sker via de här digitaliserade teknologin, va? Yeah. Och det är inte alltid det går lätt, och det visar sig i resultatet av en del undersökningar att det tar mycket tid att göra åtgärder och att kunna också anpassa sig efter det nya sättet att använda de här resurserna. Yeah. Så det är, det är inte alldeles för enkelt. Det är inte alldeles för tydligt. Nej. Så den har både sina fördelar och nackdelar. Yeah. Men, det finns mycket här som oroar oss i Sverige. Jag tänker på många... liksom trött av det här krig i Syrien. Och nu har vi haft nära oss i Frankrike, Storbritannien här om dagen, terroristattack. Och det är mycket som oroar oss. Psykisk stress, och jag önskar att titta på några citater jag har tagit här från internetet. Den första handlar om Japan. Och om vi tittar på första bilden där, det står japaner jobbar ihjäl sig. Och det är från en hemsida som heter stress.se. Den heter karoshi, det är ett japanskt ord, är fenomenet som sveper över Japan. Det betyder arbetsrelaterat dödsfall på grund av överansträngning.
Kroshi kan innefatta både död i hjärtsjukdom som är kopplat till överansträngning, men även självmord på grund av arbetsrelaterad stress. Främst drabbas personer som arbetar inom sjukvården och byggbranschen för att det råder brist på arbetskraft och de anställda är kraftigt överarbetade. I Japan gäller enligt lagstiftning betald ledighet i 10 dagar per år, men japaner är nästan ensamma i världen med att inte ta ut all sin ledighet. I snitt tar de bara 5 dagar ledigt per år. Att jämföra med Sverige där vi i snitt tar ut alla våra 25 dagar i ledighet. Det kanske borde poängteras också att när jag växte upp på 50-talet så var det 3 veckors betald semester i Sverige. Yeah. Och nu är det 5 veckor. Ja, ändå har problemen ökat. Ja, precis. Mm. Och vi vet att japaner jobbar mycket hårt, duktiga i teknik, elektronik. Men ändå finns det problem där, och vi ser det här mycket arbete, och då det blir stress på jobbet, och då blir det självmord till exempel. Ja, jag har lyssnat en del på stressforskare som uttalar sig över det här problemet. Ja. Och alla verkar vara överens om att om man har ett stressfyllt arbete, ett psykiskt och kanske fysiskt påfrestande arbete, är det väldigt viktigt att man kopplar av arbetet helt och hållet ett antal timmar efteråt. Ja, ja. Det var en stressforskare som hävdade att arbeta 8 timmar, ha 8 timmar ledigt och sova 8 timmar. Ja, ja. Och så var det ju en gång i tiden. Ja, ja. Mm. Men inte så längre. Nej. Så det är ett problem i Japan, och vi kunde ta citater eller artiklar från USA, Kanada, Australien och här i Europa. Ja. Och jag tänkte att komma lite närmare hem där vi bor i Sverige. Mm. Och det är en artikel från transportarbetaren.se. Och det var Hanna som skrev om sin man här, eller berättade om sin man Hasse. Det står att, på andra bilden här. Min man arbetade ihjäl sig. Det är 2014. Den 27 december fick Hasse Eklund hjärtstopp och dog hemma i garaget. Han körde färdtjänst för taxikurier i Stockholm. En sammanställning visar att Hasse efter en kort inkörningsperiod började jobba enligt ett rullande schema, som innebär 12 dagars arbete i fullt och sedan 2 dagars ledig. 2 dagars ledigt, sedan 12 pass på rad igen och 2 dagars ledighet. I praktiken blir det 6 dagars vecka. Hanna återkommer till den där dagen ute i garaget. Under året hade Hasse varit trött och sliten. De få lediga dagarna hade gått åt till återhämtning. Mm. Så det är från Stockholm. Och ett par som är, och han var i alla fall 65 ungefär, 66, och jag kommer inte ihåg hennes ålder, men han jobbade 12 dagar, körde taxi, och några av de dagar var 10-12 timmar, och så fick han 2 dagars ledighet. Och till slut, det var de 2 dagar att han måste sova och ligga i sängen för att återhämta sig. Och starkaste människor, de var ute när han hade ledighet, och han skulle komma hem till henne med en julklapp att han hade fått 2 veckors ledighet under julen och nyttår. Och så den 27 då var de ute i garaget och skulle röja eller städa där i garaget, och då fall han ned på golvet där, och en ambulansen kom fram. Han dog. De försökte få hans hjärta igång, men han var ganska ung. Ja, ett problem i sammanhanget är ju just detta att man kan känna sig som en stålman, och så jobbar man väldigt hårt för man tror att man orkar. Ja. Så kollapsar man utan att man har en aning om att man är en känslig varelse. Precis. Och att man inte följer de naturlagar som finns. Hanna tjottade på honom mycket att vill att hon, han skulle
ta ledig, och, men det var han som kände pengar för hemmet. Och han, när man kör taxi och man kör tom, då får man inte pengar, och ibland måste man vänta en timme. Så det kan bli mycket stress just i att köra taxi. Det är varierande arbetstider. Ja, yeah. Så det var liksom 12 dagars arbete, 2 dagars ledighet. Mm-hmm. Och det är någonting som stressforskarna också varnar för, oregelbunden arbetstid. Ja. Mm. Ja. Så nu det var en äldre man, 65, kommer inte precis ihåg. Och så nu ska vi titta på en kvinna som var 29 år gammal i tredje bilden här, Sanne. Hon var nära att stressa ihjäl sig där för metro, och flyttade hon då till Filippinerna. Jag var aldrig i nuet. Jag bara sprang och sprang, men jag hade aldrig tid att bara ta en fika med en kompis. Och jag minns en gång då jag var och hälsade på min gamla mormor och satt och tittade ner i telefonen hela tiden, berättar Sanna på en fördröjd telefonlinje för metro. När hon gick till läkaren för att kolla upp de regelbundna hjärtklappningarna sa hon till henne att hennes hjärta var i samma skick som en 70-årigs och att hon genast måste sluta leva som hon gjorde. Trots det fortsatte hon, även om hon innerst inte brottades med en känsla av att hon måste ändra sin stressiga livsstil. Men så en dag i januari 2012 svimmade hon bakom ratten när hon var ute och körde. Så det var det som liksom väckte henne när hon körde ut i diket. Tack vare Gud hon omkom inte eller blev inte skadad. Men här ser vi en ung kvinna, 29 år, och hon håller på att stressa ihjäl sig. Hennes lösning var att flytta till Filippinerna. Ja, man kan också byta jobb. Ja, nej. Vi kan inte alla flytta till Filippinerna. Nej. Men det verkar att livet är mindre stressigt där i alla fall. Det verkar henne. Så. Mm. Och, det verkar så det är något faktiskt som driver Sverige, kan vi gott säga. Absolut. Och hennes hjärta var som en 70-årig, som Hassis hjärta där som vi läste om tidigare. Och, så det är verkligen ett problem i samhället, och jag tror vi tar mer och mer medicin, går mer till läkaren, men det finns vissa problem som medicin kan inte hjälpa oss med, kan inte lösa för oss. Och teknologi och alla de elektroniska grejer vi har, de har inte kunnat läcka oss eller hjälpa oss heller. Nej. Det är ju skönt att det finns ett antal naturlagar som vi kan följa. Yeah. Men vem skapade de naturlagar? Ja, det är en intressant fråga. Yeah. För då kanske vi ska gå in på ämnet för idag. Ja, visst. Så vårt program idag, vi önskar att berätta för dig att Gud har en lösning för alla våra svårigheter, provningar och problemer. Och ämnet idag är om att vila, om du kommer ihåg från början, så talar vi om den vila som Gud vill ge oss. Och vi har den första bibelvers, vi ska läsa det från Markus kapitel 2, vers 27 och 28. Och vi har den här nu framför oss. Lennart, vill du läsa den för oss? Ja, och Jesus sa till dem: sabbaten blev gjord för människan och inte människan för sabbaten. Så är människosonen herre också över sabbaten. Ja, tack. Nu har vi gjort människan där ju rört. Det var vi som gjorde det. Och det är några ord som Jesus säger till oss idag. Och vad gör det Gud för människan? Enligt den bibelvers som vi läste. Vilken gåva gav Gud till oss? Han gav oss en vilodag. Vilodag, ja. Ja, sabbaten det betyder vila, inte sant? Ja, det gör det. I själva grunden. Och
Till vilken människan är den gåva? Mm. Ja, det är intressant, för att när Jesus talar här om att sabbaten blev gjord för människan, så hänvisar han egentligen tillbaka till skapelsen. Ja, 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 precis. Han specificerar inte liksom ett land eller nej, en viss tidsålder eller nation eller. Nej, nej. Så det måste vara för liksom hela mänskligheten. Ja. Så kan vi vara överens att det gäller Sverige 2017? Ja, jamen. Ja. Ja. Svenskan är definitivt en människa. Ja. Så det gäller för alla. Ja. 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 Och ja, varsågod. Gud är ju rättvis. Han låter inte en del få vilans gåva och andra inte, utan vilan är någonting vi alla behöver, oavsett om vi är svenskar eller bor någon annanstans. Ja, jag visst. Jag tror det är för att Gud älskar alla människor likadant. Ja, ja, precis. Det är det handlar oavsett om. Ja. Ja, det är sant. Och nu ska jag tänka tillbaka några år. Jesus levde ungefär 2000 år sedan, om vi han syftade på en annan tidperiod eller en annan tidpunkt, och det var som du nämnde i begynnelsen, i början. Och Bibeln berättar för oss att det var ungefär 6000 år sedan, och då kan vi gå till första Moseboken i Gamla testamentet. Just det, i Gamla testamentet, första Moseboken. Det är första boken i Bibeln i begynnelsen, eller i början heter den. Ja, andra kapitlet. Ja, andra kapitlet. Så har vi de första tre verserna. Vill du läsa dem för oss? Så fullbordades himlen och jorden med hela sin härskara. På sjunde dagen hade Gud fullbordat sitt skapelseverk. Han vilade på sjunde dagen från hela det verk som han hade gjort. Gud välsignade den sjunde dagen och helgade den. Ty på den dagen vilade han från allt sitt verk som han hade skapat och gjort. Det är intressant att veta här att människan blev alltså skapad en dag tidigare, på sjätte dagen. Just det, just det. Så att det gick ingen lång tid ifrån det att människan, Adam och Eva, blev skapad tills sabbaten blev instiftad. Ja. Och det var liksom en gåva för våra första föräldrar, Adam och Eva, och som Gud presenterade till dem. Och Adam och Eva tillhörde ingen speciell nationalitet, nej, ingen speciell ras. Nej. De representerade hela mänskligheten. Yeah. Det fanns visserligen bara två personer då, men det var ändå så att man kan säga att det var mänskligheten. Och det var en syndafallet som vi pratade om tidigare. Ja. Så om Adam och Eva skulle nyttja sabbatvila innan syndafallet, hur mycket mer behöver vi idag den sabbatsvila? Ja, just det. Precis. Och här har vi, alltså på hebreiska det är shabbat eller något liknande, och då står här att Gud vilade på sjunde dagen, och där har vi ordet sabbat och vila. Precis. Kopplat tillsammans. Shabbat, det betyder vila. Det kan ju inte vara så att Gud behövde vila, utan han gav oss ett exempel. Ja, just det. Bibeln säger att Gud tröttnar inte. Nej då. Så det var inte liksom att Gud var trött. Nej, precis. Nej. Utan han visade Adam och Eva vad dagen innehöll. Ja, precis. Precis efter sin skapelseverk så visar Gud människan sin vilodag. Den speciella tiden för vilan. Då egentligen hela universum, hela skapelsen kommer in i hans vila. Och vi ska senare se på det lite mer. Det med vilan. Ja, absolut. Och det är någonting mer här som jag tänkte poängtera. Sabbaten är ju en vilodag då vi vilar fysiskt och psykiskt. Men här står det också att han helgade dagen. Och det hebreiska ordet för helga betyder avskild. Till heligt bruk. Det vill säga att syftet med sabbatsdagen, vilodagen här den sjunde dagen, var inte bara att man skulle vila ifrån arbete, utan umgås med Gud. Precis. Ha en relation. Precis. Ha en relation med skaparen. Ja.
Och egentligen det var första hel dag som Adam och Eva hade med Gud. Precis. För de skapades dagen innan, under dagens lopp. Så det var liksom den första hel dag som de var tillsammans med Gud. Intressant. Och jag tänker tillbaka till Hasse här. Han saknade eller fick inte den här vila i sitt jobb eller i sitt schema. Han jobbade 12 dagar och kunde inte vila här. Så vi kommer tillbaka till det senare. Så Gud vila dig, välsigna dig och helga dig dagen. Så det var en särskild dag. Gud skapade i 6 dagar, men Gud välsigna dig, helga dig inte de andra dagar på samma sätt. Så det var något särskilt med den sjunde dagen just där vid skapelsen. Och en orsak till att svenska folket inte längre tar så noga med vilodagen är väl detta att man har kommit så långt bort ifrån Gud. Just det. Därför att den här dagen, vilodagen, den sjunde dagen, förlorar liksom sin mening om man glömmer Gud. Den är direkt kopplad till skapelse. Ja. Och det är inte det vi lär i skolan eller i samhället idag. Nej. Det är evolution. Och i evolution då finns inte den sabbatsvila. Precis. Så det var en gåva som Gud ville ge till oss. Så vi kan gå till den nästa bild här. Nu har jag ingen text på bilden, men ni kan se på bilden. Raj, du ser bilden där, Lennart. Ja. Det är 2 pilare. Ja. Vilka 2 pilare eller institutioner gav Gud mänskligheten där i den första veckan i vår historia? En har vi redan talat om. Ja, och det var den andra, ikke sant? Ja, precis. Det var sabbaten. Ja. Och vad var den första? Äktenskapet mellan man och kvinna. Ja. Familjen kan man säga. Familjen. Och liksom de 2 pelare är grunden till en sund byggnad eller ett sunt samhälle. Precis. Och nu ser vi särskilt i Sverige och andra västerländer att de här institutionerna angrips. Familjen, äktenskap, otroligt mycket i de sista 10-20 år. Eller 50 år. Och det är ju en grundorsak också till att vi ser att samhället börjar falla sönder. Ja, precis. Och liksom kristna, vi ska ta vara på det som Gud ger oss, de möjligheter, de resurser. Absolut. Det är för vårt bästa. Absolut. Så då har vi de här familjen, äktenskap, grund till ett sunt samhälle. Och har vi sabbaten? Ja, det är ju viktigt att veta att det Gud, så att säga, ger oss är till vårt bästa. Yeah. Gud ger oss inte någonting därför att vi absolut ska följa honom. Ja, precis. Utan Gud är kärleken. Ja, amen. Och allt han ger är en gåva. Ja, och just i sammanhanget där vi ser att Adam och Eva hade fri vilja. Ja, precis. Mm. Och vi har det samma idag. Ja, det har vi. Och ja, så du har slått upp Andra Mosebok 20 där, Lennart. Ja. Vad har vi för spännande där? Andra Mosebok 20 kapitlet. Ja, nu då, har vi inte dem här på skärmen, men du kan tala och säga något om Andra Mosebok där. Andra Mosebok 20 kapitlet, de 17 första verserna handlar om 10 Guds bud. Ja. Och det är första gången i Bibeln här som de nämns. Ja. Och det är inte meningen att vi ska läsa upp alla 10 buden. Nej. Men vi kan åtminstone läsa upp sabbatsbudet, det 4:e budet. Ja. Yeah. Mm-hmm. Yeah. Verserna 8-11. Ja, yeah, du kan läsa dem. Ja. Tänk på sabbatsdagen så att du helgar den. 6 dagar ska du arbeta och uträtta alla dina sysslor. Men den 7:e dagen så är Herrens, din Guds, sabbat. Då ska du inte utföra något arbete, inte heller din son eller din dotter, din tjänare eller tjänarinna eller din boskap och inte heller främlingen som bor hos dig inom dina portar.
Ty på 6 dagar gjorde Herren himlen och jorden och havet och allt som är i dem. Men på 7:e dagen vilade han. Därför har Herren välsignat sabbatsdagen och helgat den. Mm. Yeah. Den är kopplat till den vers vi läste i första Moseboken kapitel 2, inte sant? Ja, visst. Talar om Gud har skapat himlen och jord, eller gjort himlen och jord, havet, ja. Vila dig, välsigna dig och helga dig sabbaten. Mm. Man ser verkligen Guds namn, man ser verkligen Guds titel och man ser verkligen Guds auktoritet i fjärde budet. Yeah. Bland de 10 buden. Mm. Ja. Och de här 10 buden, de är grunden för all kärlek, rättfärdighet, moral och respekt. Faktiskt i Sverige till exempel, är det inte olagligt att dräppa någon? Så man kan inte bara gå i en butik och skjuta ihjäl någon. Det är olagligt. Ja, så att de flesta buden gäller ju fortfarande i det avkristnade Sverige. Ja. Mm. Och även många av våra lagar grundas i de 10 bud här. Ja, absolut. Skälla till exempel, vi ska inte skälla. Ja. Och tack Gud att det är olagligt förstås. Mm. Det kommer tjuvar ändå. Men i alla fall, vi ser i västervärlden hur de 10 bud har varit grunden för många av våra lagar. Mm. Mm. Och det är en intressant, det är många intressanta saker här, men en intressant sak är ju att det är just en dag i veckan som vi ska vila på, var 7:e dag. 7:e dagen, ja. Och mina tankar går tillbaka till franska revolutionen. Just det. Där man ersatte 7-dagsveckan med 10-dagsvecka. Yeah. Yeah. Men det gjorde man bara några år, för det fungerade inte, folk orkade inte. Nej. Så att den franska revolutionen höll på att störta Frankrike i fördärvet, så just man var tvungen till att gå tillbaka. Yeah. Yeah. Till det man hade förkastat, åtminstone delvis, till 7-dagsveckan. Ja, precis. Ja. Mm. Och varför, Lennart och Raj, ser vi först nu de 10 bud? Är det, var Mose den första som visste om de 10 bud, eller? Absolut inte. Nej. Nej. Jag tror att anledningen till att 10 Guds bud skrivs ner här första gången i andra Mosebok 20:e kapitel beror på att det här fick de på Sinai berg efter uttåget ur Egypten. Ja, det är sant. Och Israel befann sig i ett djupt andligt avfall i Egypten. Ja. Så de hade glömt 10 Guds bud som de tidigare kände till. Ja. Mm. Och därför behövde Gud upprepade det så att alla skulle lära sig det. De var ju slavar under 400 år i Egypten. Yeah. Mm. Och vi ser att sabbaten var med i skapelsen. Mm. Ja, visst. Ungefär 2500 år tidigare. Ja, visst. Och ett av Adam och Evas barn dräpte det andra. Mm. Och det var inte bra. Nej. Mm. Så de visste att de skulle inte dräpa. Mm. Jag kan väl också bara nämna det, att det här var alltså någonting som Israel fick på Sinai berg. Yeah. Men om vi går tillbaka 4 kapitel i samma bok så ser vi att Gud testade Israel angående sabbaten. Just det. Innan de kom till Sinai. Yeah. Precis. Innan lagen blev givet till människan. Yeah. Gud förutsatte att de kände till sabbaten. Yeah. Och den här testen gäller då mannat som kom från himmelen. Så det, vi kan säga det är liksom en påminnelse eller en betoning på det. Det kan man säga. Något intressant, jag tycker när du läste sabbatsbordet, det talar om djur här. Mm. Nu idag just det. Använder inte vi oxar eller hästar för arbetet i, kanske enstaka fall i Sverige. Mm. Men även boskap skulle inte jobba på sabbaten. Nej, precis. Så Gud har även omsorg över djur. Mm. Han är djurvän. Ja, är det inte intressant? Gud älskar ju sitt skapelseverk, eller hur? Ja, ja. Det gör han. Ja. Så som vi älskar våra barn och våra föräldrar, så älskar Gud också oss människor. Amen. Mm. Oavsett vem vi är. Ja. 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 Och något annat jag tänker på här när vi läser det. Nu just Mose var en jude och det var till juder här. Mm-hmm. Adam och Eva var inte juder, men nu Mose var en jude. Men det står inte heller främlingen. Mm-hmm. Mm. Ja, just det. Så det var inte specifikt för juderna.
Nej. Det var för främlingarna. Precis. Också. Ja, och då kan jag bara tillägga det att jag nämnde verserna 1-17 som beskriver alla 10 buden. Ja. Det finns ingenting, absolut ingenting i de 10 buden här som visar att det bara gällde en speciell nation. Nej. Utan allting är allmänt. Ja. Och då bekräftar det bara vad vi har sagt tidigare. Ja. Att Adam och Eva representerade mänskligheten. Just det. Och naturligtvis gällde det inte bara sabbatsbudet och äktenskapsbudet. De visste att de inte skulle dräpa, de visste att de inte skulle stjäla. Ja. Mm. Så alla de här principerna fanns. Mm, precis. Och något annat, vi har inte läst det, men det är i andra budet som finns i samma kapitlet, andra Mose kapitel 20. Mm. Det står här. I vers 6, andra Mose 26. Men som visar nåd mot tusen släktled när man älskar mig och håller mina bud. Ja. Så här har vi en definition vad det innebär att älska Gud. Mm. Och vad är det? Ja. Och Jesus Kristus, han kom för att visa oss fadern. Yeah. Han säger, den som såg mig såg fadern. Ja. Yeah. Yeah. Och det är intressant att Jesus Kristus säger i Johannes evangeliet kapitel 14 vers 15 att om ni älskar mig ska ni hålla mina bud. Jag har alltid funderat varifrån kommer den här tanken. Tanken finns i Gamla testamentet. Det är intressant. Ja, jag tänkte bara tillägga en sak här, att eftersom vi lever i en tid då så många tror på evolution, att om vi titta lite närmare till exempel på året. Året, ett år, är den tid det tar för jorden att gå ett varv runt solen. Det har en naturlig skäl att kalla det för ett år. En månad är den tid det tar för månen att gå runt jorden. Det finns en naturlig orsak. En dag är den tid det tar för jorden att snurra runt sin egen axel ett varv. Men det gäller veckan, så hänger den på något sätt i luften. Det finns ingen naturlig förklaring. Nej, nej. Vi kommer att ta det upp i nästa samtal lite mer. Så. Men det, du har rätt i det. Det är bra du nämner det. Så här i alla fall har vi receptet, eller beskrivningen av vad det innebär att älska Gud. Det är att hålla hans bud. Och faktiskt, i samma sammanhanget, förgående vers, vers 5, har vi vad det innebär att hata Gud. Och vad betyder det att hata Gud då? Varsågod. Det är tvärt emot, inte sant? Så när vi inte håller Guds bud, då visar vi oss att vi hatar honom. Jag tänker på två saker nu. Vad blir resultatet om era barn inte lyder er? Inte lyder er vilja, era principer. Vad händer om vi som bor i Sverige, vad händer om vi inte lyder Sveriges lagar? Visar vi kärlek till Sverige, till landet, till myndigheten, till de stadgar som landet har? Gör vi det också mot våra föräldrar? Nej, det tror jag inte. Precis. Och resultatet blir kaos bland annat. Och när det gäller franska revolutionen, som jag nämnde tidigare, så var det inte bara vilodagen som var problem där. Man dödar ju varandra till höger och vänster. Så att under franska revolutionen kan man ju säga att landet var nära kaos och anarki. Och det höll bara några år, så var man tvungen till att gå tillbaka till de principer som fanns tidigare, de kristna principerna. Nu har vi också i Sverige vissa orter som man hör mycket om i media, och i vissa länder har man vad man kallar mafia eller gäng. Och det är förskräckligt. I Mexiko till exempel, det är 10,000 till exempel som dör varje år i den här krig mellan knarkgäng och så vidare. Och det är som anarki. Alltså den som styr, det är den som är snabbast till vapen eller har flest vapen eller pengar. Och det är ingenting roligt. Liksom, många människor är oskyldiga, de lever i rädsla. Ja, och det ger stress. Verkligen. Och man vet att man kanske blir dödad när man går till jobbet dagen därefter. Orolig. Ja. Oron finns i hjärtat. Ja. Och
Så liksom att håna Guds lagar, det är inte det vi önskar att göra, för att vi ser i de här länder, och det händer även i Sverige, men när folk faller inte lagar, då befolkningen lever i rädsla, oro och stress. Det kommer till vår nästa vers, som jag tycker är lämplig nu. Det är Jesu ord i Matteus evangeliet. Det är välkänt bibelvers, tycker jag. Absolut. En av våra favoriter säkerligen. Matteus kapitel 11. De sista tre verserna i kapitlet, tror jag det är. Lennart, vill du läsa den för oss? Jesus sa: kom till mig alla ni som arbetar och bär på tunga bördor, så ska jag ge er vila. Ta på er mitt ok och lär av mig, ty jag är mild och ödmjuk i hjärtat. Då ska ni finna ro för era själar. Ty mitt ok är mild och min börda är lätt. Ja, tack. Jag tänkte vi kunde ta några minuter att tala om den vers här. Det är så grundläggande för den kristen erfarenhet. Ja. Jesus älskar oss, så han önskar att vi ska komma till honom. Och då undrar en del kanske, vad innebär det att komma till Jesus? Ja, precis. Och då kanske vi väldigt kort ska sammanfatta frälsningsplanen. Bibeln berättar för oss att alla människor har syndat. Men Bibeln säger också att syndens lön är evig död. Och det innebär att vi automatiskt är utestängda ifrån Guds rike. Vi kan inte vinna evigt liv, utan det är evig död det handlar om. Men då tänkte Gud ut en underbar frälsningsplan. Han sände sin son Jesus Kristus till denna jorden att dö för vår skull. Så han tog på sig vårt straff. Precis. Och han levde ett syndfritt liv, så att hans syndfria liv tillräknas oss. Och om vi i tro tar emot detta och av uppriktigt hjärta överlämnar oss helt och hållet i hans händer och bekänner våra synder, så kommer han att förlåta oss våra synder och ge oss kraft till att hålla hans lag. Precis. Nu, jag önskar inte att lämna den här vers, för vi kommer att tala mer om det, men jag tänker på en välkänd vers bland kristna. Johannes 3:16, så älskade Gud världen att han gav sin enfödde son. Så att var en som tror på honom inte ska förgås, utan få evigt liv. Och det var också en gåva. Ännu mer, eller en del av den sabbatsvila, kan vi säga. Och dem som tar emot den gåva är saliga, tycker jag, i alla fall lyckliga. Absolut, absolut. Och det är en gåva som Gud vill ge till oss. Och när Gud sände Jesus och visade den stor kärlek till oss, den drar oss till honom. Icke sant? Jag menar, vi kan inte dras till Gud genom tvång. Eller genom hot. Eller muter. Det är den kärlek som Jesus har visat oss, som drar oss till honom. Och gör oss den längtan att följa honom, att lyda honom, och göra hans vilja. Absolut. Det som var så speciellt var att människor märkte någonting särskilt hos Jesus. De märkte det verkligen. Och därför kom de till Jesus. Jesus kunde tillfredsställa deras andliga djupaste behov, så att ingen annan kunde tillfredsställa deras behov på det sättet. Så människor kom till honom, och de gör det än idag. Och Bibeln säger att Jesus Kristus är densamma igår, idag och i evighet. Och det är viktigt att tänka på vad skriften säger, för det står skrivet att utan tro kan ingen av oss behaga Gud. Och tron, det är från att lyssna, och lyssna, det är från Guds ord. Så det är viktigt att vi lägger märke på vad skriften säger, vad Bibeln säger. En kommentar bara, för att ibland hör man människor säga så här, att jag har bett och bett till Gud, och
Han svarar mig inte. Nej. Det är helt tyst. Och vad kan det bero på? Jag tror att en huvudorsak, i många fall tror jag det handlar om att man är inte beredd att överlåta sig helt i Guds händer. Yeah, yeah. Man har vissa favoritsynder som man vill hålla kvar. Ja, just det. Men det går inte. Man måste överlämna sig helt. Yeah. Och det kanske verkar dramatiskt för de som inte är kristna att behöva lämna allt. Ja, precis. Men det är först när man har överlåt, jag pratar av egen erfarenhet, det är först när man har överlåt sig helt i Guds händer som man märker att det jag förlorade, synden, det var ju ingenting i förhållande till det som Jesus kan ge. Ja. Mm. Och liksom den här erfarenhet som vi talar om, det är en del av sabbaten. Mm. Ja. För det är liksom högpunkten för den gemenskap med Jesus. Ja, det är så intressant. Den här vilan som Jesus erbjuder, den gäller ju alla 7 dagarna i veckan. Yeah. Men på detta har vi alltså fått en extra vila. Yeah. Mm. Genom att vi på sabbatsdagen avstår ifrån att gå till skolan. Yeah. Yeah. Vi avstår ifrån att jobba på Volvo eller vad man håller på med. Mm, yeah. Vissa saker måste ju göras, sköta sjuka till exempel. Yeah. Men det viktigaste är i alla fall att man avstår från allt onödigt arbete. Yeah. Mm. Och jag vet många människor här i vårt land bär tunga bördor. Yeah. Ja. Och Jesus, han tyckte om att använda vardagliga saker, exempel, och ett ok. Ja. Det är ett redskap. Ja. Och man tänker på 2 oxer som går i ok, till exempel, som plöjer eller harver en åker. Mm. Ett arbetsredskap alltså. Arbetsredskap. Var det redskap att underlätta livet eller gör livet eller arbetet mer hårt? Det underlättar arbetet. Ja, dramatiskt eller? Absolut. Många gånger. Ja. Mm. Och egentligen kunde inte man göra arbetet utan ett åk. Så det var en väsentlig del av arbetet. Absolut. Och det ligger någonting i detta. Jag tycker det är viktigt att fundera på om vi är på rätt väg. Sitta själv och personligt analysera lite om hur mitt liv är idag, hur det var innan och hur det kan bli senare under åren. Va? För jag har hört många argument från olika människor som säger till exempel att ja, men vi behöver inte ha en vilodag. Nej. Eller helt tvärt emot när de säger att för mig är alla dagarna heliga. Mm. Yeah. De är vilodagar för mig. Yeah. Ja, men hur blir livet för dig då? Då blir du en lat person måste jag säga om du vilar varje dag. Yeah. Yeah. Annars om du inte vilar någon dag alls i veckan, då kommer ditt liv att bli väldigt stressigt. Och du kommer att tappa din både mentala hälsa och fysiska. Va? Absolut. Så, precis. En tanke i sammanhanget det här med vilodagen, det är ju det att folk bekymrar sig för framtiden. Och det är underbart att tänka på Jesu löften. Han sa, tänk på fåglarna under himlen, tänk på liljorna som växer på marken. Vem är det som sörjer för dem? Jo, det är Gud. Och det sa Jesus när han pratade med sina lärjungar. Hur mycket ska han då inte sörja för er? Amen. Så att man behöver, det är ju en del av stressen att man bekymrar sig för vad som ska hända. Och så går vi till det ok, ett arbetsredskap. Och Jesus erbjuder oss att komma och stå bredvid honom. Gå i ok med honom. Alltså det är ännu bättre än med presidenten eller statsministern eller filmstjärna eller idrottsstjärna. Det är med Jesus själv. Och då går vi bredvid Jesus i det ok. Vi kan inte vika av till höger. Vi kan inte vika av till vänster eller till höger. Vi går tillsammans med Jesus. Och då följer vi honom. Och det är han som bär bördorna. Ja, och det fungerar så länge vi ger Jesus första plats i livet. Är det så att vi i något avseende ger honom andra plats, då funkar det inte. Och
om vi går i ok med Jesus, då lovar han att vi ska få ro. Absolut. Mm. I versen för våra själar. Mm. Och det är en sabbatsro. Mm. Ja, jag tänkte bara lägga till det här att man kan ju se människan som en tredimensionell varelse. Ja. Fysiskt, psykiskt och andligt behöver vi vila. Ja. Och tittar man på utvecklingen i Sverige till exempel, där avkristningen har gått så långt. Jag tänker på när jag växte upp på 50-talet. Sverige var då förhållandevis fattigt land. Men efter kriget hade Sverige de råvaror som behövdes för att sörja för de länder som har varit med i kriget. Just det. Mm. Sverige blev rikt. Ja. Och om inte jag minns fel så var Sverige 1970 världens näst rikaste land efter Schweiz. Mm. Men jag levde ju i Sverige under de här årtionden och jag märkte det att någonting hade gått förlorat i samhället på 70-talet trots att man har blivit så mycket rikare. Mm. För när jag var liten trodde man på fullt allvar att bara jag blir rik så blir jag lycklig. Yeah. Yeah. Mm. Men på 70-talet hade man råd med både bilar och semesterresor till Grekland och villor, sånt som, och bo i villor sånt som man inte hade råd med när jag var liten. Mm. Men ändå var man inte lycklig därför att man hade glömt den här andliga dimensionen. Ja, man gick inte ihop med Jesus. Man gjorde inte det. Lämnade det Jesus. Så. Precis. Mm. Så den här vilan tror jag att man i ett avkristnat land som Sverige har större behov av idag än någonsin tidigare. Mm. Det kan vi rekommendera. Ja, vi som har erfarit det själva. Ja, absolut. Mm. Något som många människor säger, jag hör det ofta, är att sabbaten är för judar. Mm. Jo visst, sabbaten är för judar. Mm. Men man kan inte sätta en punkt där. För vi har sett det är för alla människor. Ja visst. Finns det andra bibelverser som visar oss att sabbaten är för alla människor? Ja, det gör det. Och vi kanske också ska gå tillbaka lite grann. För att vi talade om skapelsen. Yeah. Det var 2000 år. Innan den första juden kom. Så att det innebär att det som gavs i skapelsen omöjligen kan bara ha varit för judarna utan för hela mänskligheten. Ja, det är sant. Absolut. När vi pratade om en bibeltext, ja, det finns flera. Ja. Vi kan väl ta en av dem kanske i Matteus 5 kapitel där Jesus talar om lagen. Mm. Okej. Vad hade Jesus alltså för uppfattning om lagen när han levde här på jorden? Och vi kan läsa det i Matteus 5 kapitel, verserna 17 och 18. Du kanske vill läsa det? Vi faktiskt har den i nästa bilden. Jajamän. Men Ratch kan gärna läsa den. Okay. Ja, 17 och 18. Och det säger Jesus i bergspredikan. Tro inte att jag har kommit för att upphäva lagen eller profeterna. Jag har inte kommit för att upphäva utan för att fullborda. Amen, säger jag er, innan himmel och jord förgår skall inte en enda bokstav eller inte en prick i lagen förgå förrän allt har skett. Den som därför upphäver ett av dessa minsta bud och lär människorna så, han ska kallas den minste i himmelriket. Men den som håller dem och lär människorna dem, han ska kallas stor i himmelriket. Så att även de, så att säga, mindre buden är alltså viktiga. Mm. Och jag funderade på, vi nämnde om Jesu ok, eller hur? I samband med vårt ämne idag om vilan så pratade vi också om Guds 10 bud lite grann och speciellt om 4:e budet som handlar om vilan. Och så funderade jag på, vad säger Bibeln om den här oken? För Jesus säger, eller hur, till oss alla. Så han säger, kom till mig, ta emot mitt ok. Det är milt och lätt. Ta emot det. Han vill visa oss att det är det vi behöver göra. Mm. Finns det, eller är den här oken grundad på några särskilda principer? Vad är det vi behöver konkret göra? Det finns en text som jag kom på i första Johannesbrev, kapitel 5. Vers 3. Just det. Där Bibeln pratar faktiskt lite tydligt om den här oken. Ja. Man kan läsa det i första Johannes brev kapitel 5 och vers 3. Bibeln säger här:
Detta är kärleken till Gud, att vi håller hans bud, och hans bud är inte tunga. Vissa människor, de räknar med att de här tio budorden, det var för judar, och det är så tungt, det är som en box, och vi som kristna behöver vara utanför boxen. Ja. Så. Och det som Jay sa tidigare, att det är Guds kärlek som drar oss till honom. Endast genom kärlek kan kärlek väckas. Mm. Ja, jag vet. Ja. Absolut. Ja, det var bra. Och så Jesus kom inte för att ta bort de tio buden. Nej. Han har kommit för att fullborda eller hålla visa oss hur vi ska leva vårt liv. Just det. Och vi tänkte att läsa Jesaja 56 kanske. Jesaja 56. Och vi har nått en bra bit i vårt program. Vi ska avsluta här nu snart, tycker jag. Raj, vill du läsa 56:6? Jag tror det var den vers du läste tidigare. Ja, det är en vers som visar oss någonting intressant här. Det står skrivet i Jesaja 56, vers 6. De främlingar som har slutit sig till Herren och som vill tjäna honom och älska hans namn. Ja, som vill vara hans tjänare. Alla som tar vara på sabbaten så att de inte ohelgar den. Och som håller fast vid mitt förbund. Då ska jag föra till mitt heliga berg. Jag ska ge dem glädje i mitt bönehus. Och så fortsätter Guds ord där vidare. Yeah. Det kommer löften alltså efter att vi har lydit Gud. Så i texten här, det nämns främlingar. Och då var de icke-judar. Nej. Så egentligen kanske vi ska förklara att det var Guds avsikt att anförtro judarna med de tio bud i den här tidpunkt i historien, att de skulle sprida de här tio bud över hela världen. Absolut. Att vara lux mundi, världens ljus. Plus evangeliet då. Att sprida Guds godhet till alla andra länder. Absolut. Och så här står det var för främlingar. Ja, absolut. Inte bara för ett bestämt folk. Nej. Det kanske snart är slut med det här första mötet, men jag tänkte ändå ta upp någonting som jag tycker är viktigt. För att, innan vi gör det, jag har en bild till som jag ska visa. Det är bild nummer 9. Ja. Och man ser här massa olika skylter. Det finns regler i trafik. Du har ett körkort. Ja, jag har haft det i 5 år nu. Ja, jag har inte sett hur du kör, men du lever. Ja, jag lever. När du tog ditt körkort sa din lärare, ja, det finns inga regler, du bara går till kör. Eller vad sa han eller hon till dig? Ja, det. Jag fick inte naturligtvis det svaret från varken inspektören eller de andra, utan jag som en person, som en individ, borde acceptera trafikreglerna. Och följa dem. Inte bara acceptera, men följa dem också. Och det är för ditt bästa. För min säkerhet. Och för andra djur och människor. Så vi har trafikregler. Det finns regler i idrott till exempel. Man spelar rättvist. Det finns i trafiken. Det finns också i alla arbetsområden. Det finns i skolan. Policy och sånt. I arbetsplats. Så det är inte underligt att Gud själv har regler. Nej. Och jag tror personligen, jag är lite äldre än vad ni är. Ja. Men det fanns en tid när jag växte upp då det var populärt att luckra upp lagar och förordningar just i slutet på 60-talet. Ja, upprör, Man brukar tala om den fria uppfostran. Ja, just det. Så jag har varit med på 50-talet och det var ganska fast. Och man höll ganska fast vid principerna i samhället. Och jag har varit med om den tiden då de började luckras upp i slutet på 60-talet. Ja. Och jag tror att efter 68, jag tror att det är ett speciellt årtal, det är 68. Så tror jag att
mer och mer människor inser att någonting gick förlorat då man bröt upp ifrån de normer som rådde på till exempel 50-talet. Och vi tar vår sista vers nu. Jag antar det var från Matteus 24. Ja. Något annat som man hör ofta är att sabbaten var för Gamla testamentet. Ja. De hävdar att det upphävdes när Jesus dog på korset. Vi vet ju att när Jesus dog på korset så rämnade förlåten i templet i två delar, uppifrån och ända ner. Så att de två delarna i helgedomen, det heliga och det allra heligaste, var inte längre heligt bland judarna. Och då hävdar man att då upphävdes även... Ja, en del hävdar att Tigus bud i sin helhet upphävdes. Andra hävdar att det var sabbatsdagen, sabbatsbudet. Men eftersom vi talar just om sabbatsbudet här så tänkte vi ta en text som motbevisar det. I Matteus 24 kapitel, 20 versen. Innan jag läser den versen så tänkte jag bara berätta här att det här säger Jesus precis innan han korsfästes. Och han säger till sina lärjungar i vers 20, det finns en parallelltext i Lukas 21 kapitel vers 20 för den som vill läsa vidare. Det står, be att ni inte måste fly under vintern eller på sabbaten. Jesus talar här om den tid då Jerusalem skulle omringas av romerska arméer år 70 efter Kristus, flera årtionden efter Jesu korsfästelse. Med andra ord så var sabbaten här giltig för hans lärjungar flera årtionden efter hans korsfästelse. Det liknar inte Gud att liksom ta bort de välsignelser han menar vi ska ha som mänskligheten. Och det kommer från skapelsen och det fortsätter upp till korset och ännu efter korset, den sabbatsvila som Gud bjuder oss. Så jag önskar att tacka dig för att du har varit med idag i vårt program Lux Mundi. Världens ljus, och vi kommer att ha ett program till om ämnet, om sabbaten, och vi kommer att har ett samtal om vilken dag egentligen är den sjunde dagen och om det är viktigt. Tack ska du ha.